Fint, visst? Aj, vad dumma ni är. Ali, du kan inte stå sådär. Adolo. Ali. Ja, Habib Elbi. Hur du? Okej, det står som en idiot. Filmen mina kall. Bara man har nummer 23, det är det. Titta på mig. Tjockis. Vem som kastar in grejer på planen? Lägger ni ner? Hej på dig. Hallå. Jag är klar. Åh. Aj, jävlar. Hallå. Hej. Hallå. Hej. Jag förstår. Du filmar mig när jag gör match. Varför? Nej, så länge. Jag lyckades göra mål. Nej, det där var fint. Testa, testa. Bra, Isa! Nej! Kom igen, jobba! Nej, Martin. Jag måste hitta mer Sala i mitten. Det är jag fick bollen.
precis slå den alltså. Ja men det är ditt mål. Och Jeppe puffa. Ja men lite ditt mål då faktiskt. Alltså det var bra träff på det. Vilka bad är det? Vilka bad är det? Vadå? Ja! Fitta. Har vi ingen lagkapten? Thank you.
Hej. Inga glidtacklingar. Emil. Får man direkt rött kort om man glidtacklar? Man får inte glidtackla inom mus. Hur långa är matcherna? 4 minuter kvar. Stopp! Måste göra ett till mål i alla fall. Fucking äcklig domare, brö. Bra, men! Härligt, damer! 45 sekunder, kom igen! Kom igen, nu Nackdala! Den var slut.